Alltså jag hittar inte någon himla dricka någonstans. Alltså jag blir galen. Alltså det här är ingenting. Jag blir full. Alltså jag hittar ingenstans. Alltså snälla. Var ska man hitta? Vad ser jag som väntar på mig? Någon har ju upp och det var ju bra. Vem annars? Det är inte jag. Och det här var bara en liten parodi. Ingenting riktigt. Så ja, det var bara, jag bjuder på mig själv lite då och då. Men kommentera om ni vill ha Halloween-videos. Alltså jag kommer inte att sminka mig som de andra gör. Jag kommer göra andra på mitt sätt. Det kommer bli sådär lite glow sticks, avspärringsband, rök. Lite andrat. Variation, men den kommer ändå vara Halloween. Så i nästa video så syns vi. Jag spelar in jättemånga videos, men vi får se vad det händer i de videosarna. Men ja. Vi ses i nästa video. Men hej då!